Tjena, tjena allesammans och varmt välkomna till denna livesända program där vi kommer visa två avsnitt av Min farsa kan knocka Bobby Fischer, eller MFKKB. MFKKBF som vi som avskyr långa ord kallar det. Mitt namn är Tindre Godman och med oss denna eftermiddag så har vi skådespelare, regissörer, showrunners och filmarbetare som alla har jobbat med denna serie. Schemat för detta program, det ser ut så här. 1. Vi börjar med en kort inledning plus en trailer för serien. 2. Intervjuer med en panel bestående av arbetare för serien. 3. Inslag med Sissi som gjorde ritningar för vårt scenbygge. Vänta lite nu. Jag tycker att nu känns det som att jag tråkar ut er med allt det här. Mitt prat om programmets schema. Jag tycker att vi avslutar och denna inledning med att visa trailern för serien. Schackmatt. Kungen är den svaga. Det är drottningen som är den starkaste krigaren. Lova mig att du aldrig glömmer bort det här sen. Ni har säkert redan funderat på hemtjänst och kanske boende åt Urban i framtiden. Allt är bara så jävla orättvist. Vi får bara försöka göra det bästa vi kan den tid vi har kvar. Du är hur bra folk som helst. Hur fortsätter vi? Ingenting är möjligt, vet du. Ingenting är omöjligt, säger man väl. Vanessa är som en tärn. Du, han kommer tillbaka. Om han inte gör det. Snälla, jag försöker bara be om ursäkt. Nej, inte nu, sa jag! Jag jobbar dag och natt för att den ska ha ett tak över huvudet. Medicinerna svarar inte så som vi hade hoppats. Varför har ni tagit hit mig för? Jag vill hem! Jag är besviken på dig. Varför kommer ni inte ihåg för? Jag hade knockat Bobby Fischer. 5 minuter in. Schackmatt. Nu vill jag passa på att presentera min kära kollega som kommer leda intervjuerna här idag, nämligen Josefin Wahlström. Hallå, hallå. Ja, nu är det dags för segmentet som vi kallar panelen. Över till dig, Jossa. Yes. Nu sitter vi här med panelen. Skulle ni kunna tänka er att presentera er och berätta vad ni hade för roll under produktionen? Ja. Kan ni höra mig? Jag heter Sofia och jag var på kamerateamet. Mitt namn är Pontus och jag var FAD under inspelningen. Jag heter Felix och jag var GRIP. Thomas Jankert, jag var skådespelare. Om vi börjar med dig, Sofia. Ni har ju roterat roller inom kamerateamet. Hur var det för dig? Jag tycker att det var väldigt bra och väldigt givande och jag känner att jag tyckte det var väldigt kul att kunna arbeta med samma sak men från 4 olika perspektiv. Mm. Och jag känner definitivt att jag har lärt mig mycket mer på det sättet än vad jag hade gjort om jag bara hade en roll inom teamet. Och jag tycker det är lite synd att det är bara kamerateamet som hade ett sånt roterande system. Jag känner att de andra kunde också ha lärt sig mycket mer om de hade något sånt med. Men tyvärr så var det bara vi. Tur ni går 2 år då. Ja. Pontus, du var FAD. Hur såg en vanlig dag ut? Ja, oj. En vanlig dag som FAD. Ja, det börjar med att jag oftast kom hit till studion 15 minuter tidigare än resterande team. Innan vi hade vår briefing. Och då hade jag ett möte med regissör och fotograf, ibland showrunners också, för hur dagen skulle se ut och hur vi skulle jobba oss igenom den dagen. Efter det så höll jag i briefingen och där vi gick igenom hela teamet om det fanns några ändringar eller något sånt som stod i schemat. Och om vi till exempel skulle ha levande ljus så behöver hela teamet veta om det så att ingen bränner sig och sånt. Sen under själva inspelningen så fungerade jag som inspelningsledare. Såg till att vi höll tiderna och sånt så att regissören inte tog all för lång tid på en scen till exempel. Och ja, som sagt, att vi höll tiderna och att vi hann med allting. Och sen så höll jag en slutbriefing efter att
dagen var slut. Men mitt arbete var inte slut där, utan jag kom oftast hem och satt med schemat för resterande veckor och sånt. Så det blev väldigt många långa kvällar under den här 6 veckor långa perioden. Så, men det är väl det man får förvänta sig om man ska jobba som FAD. Mm. Vilket inte gör mig något egentligen. Intensivt arbete. Felix, du var grip. Kan du berätta lite om vad det är? Och vilken scen tyckte du var roligast att göra? Ja, grip får nästan hålla i kameran. Så vi har hand om stativen, dollin och till och med kameraoperatören. Och man kan säga att kameraåkningarna är vår förtjänst. Mm. Och favoritscen var nog när jag mosade Björn rektorn mot en vägg. För vi skulle göra en åkning och så hade vi byggt en räls väldigt nära en vägg. Och han var ju skådis och så skulle han komma in däremellan. Men precis då så blir det lite ett felsteg. Så kläms han in däremellan. Ja. En rektor mindre. Vad gör det? Ingenting. Tack Felix. Thomas, ja. Vad tar du med dig från produktionen och vilken var din favoritreplik som ja. Per populär? Jaha, det var två frågor. Mm. Vad tar jag med mig? Väldigt mycket av det som berättas här. Det jag fick uppleva på den här skolan var ju hur otroligt professionell den har blivit. Alltså, jag hoppas verkligen att den här utbildningen får all den reklam den förtjänar ute i landet. Mm. Och så här, för att det tar jag med mig. Det, jag satt och sa det här att, förut, att det är så glädjande att få se, att få vara med om unga människor liksom motiverade. De är här för att de vill. De är här för att de vill. Mm. De vet vad de vill. Och sen ha en sån utbildning att komma till med såna kompetenta lärare och inhyrda regissörer och det ena med det andra. Så att kvaliteten på den här utbildningen, det är vad jag, det tar jag med mig. Mm, vad fint. Ja. Och sen var det favorit? Ja, favorit. Alltså, komma ihåg repliker. Det är, men jag såg att lite grann av den scenen var med i trailern här. Och det är vid boxningsringen tillsammans med sonen, nu ser jag, Rutger. Han heter ju Max i filmen, eller hur? Isak! Ja, men ni ser. Och jag ska ha repetition den 12 juli på en helt annan teaterproduktion. Jag kommer inte ens ihåg vad jag heter. Nej, men det var någonting med den scenen som jag har med honom där vid boxningsringen. När vi pratar om huruvida Urban ska kunna komma tillbaka eller inte till jobbet. Ja. Det är nog den scenen jag väljer för att den gav utrymme för ett samtal mellan oss. Alltså både på känslomässig nivå och väldigt berättande scen, tycker jag. Nu tänkte jag att vi tar en kort svarsrunda innan vi avslutar den här panelen. Vi kan börja med Sofia. Vilken är den största lärdomen du tar med dig ifrån produktionen? Den största lärdomen är nog att film är verkligen vad jag vill jobba med i framtiden. Det har jag lärt mig här. Och jag har lärt mig hur man klappar väldigt bra på kameran. Bra, Pontus. Ja. Vad jag tar med mig och vad jag har lärt mig här, det är väl att samarbeta väldigt mycket och att jag kan mer än vad jag egentligen tror att jag kan. Men
det viktigaste tror jag ändå är det här samarbetet mellan avdelningarna. Och att utan, om vi tar bort en av avdelningarna, så kommer det inte bli ett lika bra slutresultat, eftersom alla avdelningar är lika viktiga. Jag håller med. Samarbete. Jag har glömt bort frågan. Vad sa du? Vad din största lärdom? Min största lärdom, ja men... Ja, min största lärdom, det är ju att man... Man blir ju aldrig fullärd, helt enkelt. Nej. Nej. Så enkelt. Då tackar jag för att ni kom. Och så är det över till Tindra. Nu är det dags för ett inslag från Cissi Iversen. Hon har fungerat som en mentor för scenografiteamet och hon har även designat ritningarna för lägenheten i serien. Okej, så vi skulle kunna börja med en liten presentation av dig. Så vem är du? Jag är Cecilia Iversen, kallas för Cissi. Jag har jobbat med film sedan 81 när jag började med Fanny Alexander. Jag är utbildad textilbildkonstnär på Konstfack, men har jobbat som dekormålare och inom scenografi. Mm. Det är min granne som spikar. Och sen så har jag ju då hållit på och undervisat på filmcrewutbildningen. Då är tanken att jag ska vara lite mecenat inför scenografibyggen, hur man löser massa saker byggmässigt, lite ljussättningsmässigt och möjligheter att röra sig i miljöerna under inspelning. När du är med i ett sånt här projekt på en skola, vad brukar vara liksom processen? Vad börjar du med? Alltså från början så är det ju bara ettorna då. Så har man ju en vecka nästan med bara scenografi. Så vi byggde skoja miljöer och man hade det här att göra en miljö på det man har. Sen så dröjde det några veckor och så ringer Tor och säger, nej men du måste nog bygga en modell. Ja. Och det här året så har jag byggt det på en axel kan man säga i modellen. Så kan man då gå med kameran nästan från vilket håll som helst och jobba. Huvudsaken är att det ska vara lätt att ljussätta, att det ska vara lätt att gå in i miljöerna och lätt att kunna lägga regi som ger lite i bild också med hur man går och rör sig i miljön. Mm. Det är också så att ni har en otrolig möjlighet, skolan har ju det på Kustateljén, att verkligen kunna genomföra och lära sig produktioner. Mm. För det är nog ingen annanstans man kan göra det. Vad är skillnaden mot en professionell produktion om du är med där? Ja, där är ju helt andra steg egentligen, vem som bestämmer. Där har man ju mycket starkare regler och de är yrkesverksamma från början och är professionella. Och då är det ju oftast att man utgår från ett manus, men den som då skriver manus eller storyteller i det fallet då, är ju inte den som lägger miljön. Utan det är ju egentligen regissör. Och sen då kommer ju in andra saker som har med ekonomi att göra. Kan man göra ett bygge? Har vi råd med det? Måste vi vara ute på exteriör med hela filmen? Eller kan vi lösa vissa delar? Vad är ditt så favoritsteg i processen när du börjar med en produktion? Är det precis i början eller är det att se resultatet? Eftersom jag mest jobbar som dekormålare så är det ju då om det är en utmaning som kan vara ganska knepig bildmässigt hur man ska lösa det. Och sen om det ska vara en väldigt nerpatinerad miljö, det är ju jätteroligt. Det är verkligen roligt. Förklara för någon som aldrig har hållit på med måleri eller någonting vad dekormåleri är och vad det går ut på. Jo, och då är det ju så att du kan ju bygga vad som helst. Alltså, vissa reklamfilmer, då är det utfrätt vitt för du ska vara sådär. Andra har vi ju då den här miljön. Då har vi försökt att hålla en någorlunda medeltemperatur i färg. För att det ska vara skönt att ljussätta. Det ska inte vara för ljust och det ska inte vara för mörkt. Och det får inte vara svarta streck. Så att man kan liksom styra hur långt ska vi gå i patinering och så. För att det ska funka bra för kameran. Mm. Sen hänger det på fotografen också, faktiskt. Mm. Många produktioner så lär man sig hur fotografen fungerar under tiden och hur det liksom ljussätts och så. Mm. Ja, det kan vara spännande, faktiskt. Mm. Ni är bra elever. Bra svar. Tack så mycket.
mycket. Det var alla frågor vi hade. Ja. Tack. Det är alltid lika kul att få höra Cissis historier. Men nu är det dags att visa första avsnittet utav Min farsa kan knocka Bobby Fischer. Samling allesammans. Ja, då ska vi köra igång, ja. Så bara lite enkel genomgång här. Ni har ju värmt upp så det här borde gå bra. Farsan, nej, men vänta. Jo, men kom igen. Nej, men vänta lite, Isak. Så. Jo, ni har ju värmt upp så jag tänker att vi börjar med mittsträningen och så kör vi på med fys och så ja, avslutar vi med lite sparring. Mm. Vad har ni sen när vi har sett? Ja, just det. Vi ses hemma i stället då. Mm. Men mamma kunde inte komma så. Okej, då börjar vi. Medicinerna svarar inte så som vi hade hoppats. Ja, så då kommer allt att bli värre nu, eller? Ja, med tiden. Hallucinationerna kommer ju att bli värre. Och fler. Och du kommer ha svårt att laga mat och ta på dig rätt kläder. Check. Ja, hallucinationer. Då är det bara att skicka mig till något trevligt århus då. Eller? Mm. Urban sarkasm kan faktiskt vara ett gott tecken när man har Alzheimers. Nej, men vadå? Då borde jag väl snart bli friskförklarad. Va? Du, kanske borde skriva upp det så att vi inte glömmer bort det. Den var du inte beredd på, va? Nej, det var en riktig strateg. Mm. Du låter väl inte mig vinna bara för att jag ska vara bättre? Nej, varför skulle jag det? Schackmatt. Kungen är en svaga. Det är drottningen som är den starkaste krigaren. Det är den du ska använda dig av för att... Ja, om du inte gör det, då tappar du ditt försvar. Du ska ju alltid ligga fem steg framåt. Ja, jag vet, farsan. Ja, du vinner ju med samma strategi på schackbrädet som du gör i boxningsringen. Lova mig att du aldrig glömmer bort det här sen. Nej. Okej, ska vi köra ett parti till? Ja, lätt. Gymnasiearbetet, har du bestämt vad du ska skriva om? Nej, inte än. Nej. Jag kommer nog på det snart. Då kör vi. Ursäkta mig. Men det var ni som reste genom Elfenbenskusten, inte sant? Jag har nämligen läst det här i nyhetsbladet. Så du skrivit där? Ja, alltihop här. Ja, ni råkar inte vara bekant med apelsingrossisten Hankelborg. Ja, underligt ödet allt emellanåt. Fan också. Vad är min replik? Ja, men där. Jo, repliken där längst ner. Hur ska jag lära mig allt det här på 6 veckor? Har ledningen sagt något mer om träningarna? Skit i vad de säger. Det är klart du ska fortsätta träna.
Men är det en sån bra idé? Ja, det är nog ingen fara. Jag kan fortfarande hålla i träningarna. Men... ja, det är bara att det finns en risk att jag kommer hamna i fängelse. Men det vet du inte än. Slå nu. Ja, diplomatstaden som hittat. Du äger den redan. Just det. Ja, tänker jag inte på Alzheimers glöms kan man vara också. Ja, din tur Louise. Men ska inte någon annan ta över träningarna? Med tanke på vad läkarna sa. Mm. Nej, men jag kan hålla i träningarna. Sådär ja, och då var det nog dags för dig att betala hyra. Ja, nu är det redan slutat jobba. Ska han sluta träna också? Vad ska han då göra? Sitta här och rulla tummarna typ? Nej, det kommer jag inte att göra. Ja, du vill skylla mig 4 000, älskling. Okej, ni gör som ni vill. Jag måste repa nu, vi får spela först. Ja, hon är säkert med en dålig förlorare. Mm. Ja, vad ska vi göra nu, farsan? Jo... har du sett mina träningskors? Finns i badrummet. Men du, Isak? Det är ingen bra idé att pappa följer med till gymmet. Jag tror inte han kommer klara av att vara tränare. Han har ju sagt att han vill hänga med också. Oh, ja. Jag måste fortsätta jobba nu. Yes. Så här, bra. Perfekt. Så. Bra. Så. Bra jobbat. Du kan ta vila ett par minuter nu så kan du köra igång med hopprep sen. Hopprep igen? Va? Ja, då har du redan kört det? Ja. Ja, just det. Ja. Ja, men det såg jag ju. Ja, men kör lite till innan rest så kommer jag. Jag går och byter om så länge. Okej. Okay. Mm. Kom igen, tjej. Du får ta i lite om du ska slå Filip på dig. Fy. Någonstans. Vad händer? Kommer träna oss nu, Isak? Det är ju du i spegeln. Jo, det fattar jag väl att det är. Kom igen nu. Hallå? Ska vi inte köra teknik? Kom igen, vi går tillbaka. Vi kör armhävning, planka, armhävningar. Kom igen, sätt igång! Det är så här igen. Kör! Ja, det där ser bra ut, Isak. Wax on, wax off. Ja, precis som i Rocky. Ja, men det är bra att du fortsätter att kämpa, Isak. Vet, ingenting är möjligt, ja? Ingenting är omöjligt, säger man väl, Per? Exakt. Ja, du, det är tråkigt det där med styrelsens beslut, hör du. Fast, fan, det kanske är lika bra, jag menar. Skönt för farsan och inte behöva vara tränare längre, va? Du, han kommer tillbaka. Om han inte gör det så kanske han ringer till Per Populär, va?
vet jag. Jag letar efter... Jag kommer nog på det snart så att du kan fortsätta öva. Ska inte jag hjälpa dig att leta? Nej, men jag klarar mig. Jag vill inte störa ditt övande. Zack, kan du hjälpa pappa så gå ut och öva text? Pappa, vem han hjälper? Hjälp honom bara. Jag kommer tillbaka om en halvtimme. Behöver du hjälp, Farsan? Nej, det går bra. Du kan gå upp, Lodja. Ja, okej. Isak! Oj, vad har hänt här? Ja, det får ju du tala om för mig. Alltså, vart är den? Vad är du letar efter? Ja, men den där, alltså, du vet. Han letar ju bara efter något. Han klarar det själv. Gå du och vila, Urba, så ska jag och Isak hjälpa dig att leta. Det var ju bara en grej. Han klarar sig själv ganska bra nu. Vi har städat i en timme, Isak. Jag har 1000 saker att fixa. Vi klarar inte det här. Det går inte att vi gör det här själva. Ingen av oss har tid. Ju närmare min premiär vi kommer, desto tuffare det blir för dig i skolan. Vadå, ska vi verkligen ha någon som kommer hit och håller på, eller? Tycker du det? Ja, men du ser ju själv. Du märker väl hur snabbt hon har blivit sämre. Vi behöver hjälp. Det kan vara om flera år, men det kan lika gärna vara imorgon. Det är jättefint att du bryr dig, Isak, men det finns inget vi kan göra för att stoppa det här. I bästa fall kan vi bromsa det något. Men han fungerar inte som förut. Vi måste göra det som behövs. För hans skull. Du vill bara ge upp honom. Thank you.
avsnitt, eller hur? Innan vi går vidare med nästa intervju så har vi en liten videohälsning från en av seriens två showrunners, Oskar Eklund. Hej hörni, Oskar här. Jag tänkte bara berätta lite kort om hur idén till serien kom till. Alltså jag tänkte liksom, för jag tycker väldigt mycket om boxningsfilmer och boxningsserier. Så det var liksom första fröet liksom, att jag ville att det skulle ha någonting med boxning att göra. Och så det var liksom första grejen, att jag tänkte att ja, men jag vill ha med boxning. Och sen började jag spåna vidare på vem den här huvudkaraktären skulle vara. Då skulle det vara en kille som är känslosam. Hör dels väldigt bra ihop med en kille liksom som går på gymnasiet, för det är ofta så för grabbar, men också framförallt för boxare, för att man ska ha liksom så här stiffa på lipp och liksom pokerface i boxningsringen. Så det var liksom första fröet av idén liksom, att det skulle handla om den här boxaren som sen blev huvudkaraktären Isak då. Och så han skulle vara boxare som hade svårt att visa sig känslosam, och sen så ville vi då utsätta honom för något av det värsta som någon kan utsättas för. Alltså att en närstående person går bort, eller i det här fallet blir sjuk då. För jag vet att jag spånade lite först om att hans pappa skulle dö, men då skulle det bli liksom en... Isak skulle inte ha riktigt någonting att kämpa för då. Men så då tänkte jag istället att hans pappa ska bli sjuk istället. Och så började jag fundera liksom så här, okej, vilken sjukdom skulle vara? Och man pratade liksom om write what you know i skrivandet, liksom att man inte ska... skriva massa saker man inte har en aning om hur det fungerar. Så tänkte jag på min farfar som innan han dog då fick Alzheimers. Och pratade med liksom släktingar och grävde i minnen hur det var. Och sen så började jag göra lite research inom Alzheimers. Och det är ju liksom ganska många som vill komma på sätt hur man ska bromsa Alzheimers. Eller liksom bota Alzheimers. Men då tänkte jag att om Isaks pappa då kunde få Alzheimers och Isak som är den här boxaren och har den här boxningsmentaliteten av att fan, ingenting är omöjligt. Så kanske Isaks mål skulle kunna vara att bota hans farsa från Alzheimers. Eller bromsare i det här fallet. Så det var liksom första tanken på vad, eller första liksom fröet till idén på vad serien skulle handla om. Och mamman då skulle vara lite motsatsen till Isak, att hon skulle våga visa sig känslosam till skillnad från honom. Och de två skulle ha en annan liksom approach på pappans sjukdom. Vara mamma Louise skulle vara mer realisten och Isak den naiva drömmaren. Men det var bara liksom fröet till idén som jag liksom grubblade över i några dagar. Och sen efter det så satte vi liksom igång manusprocessen, och det, liksom, det här fröet blev mycket större och man tänkte om i olika banor och liksom kom på mycket saker. Jag har egentligen bara kommit på en så här stor del liksom till serien. Sen så har vi suttit i 9 manusfattare i ett rum liksom och spånat olika vägar. Hur ska den här storyn gå och hur är karaktärerna egentligen och sådär. Men det var liksom första idén, att han skulle handla om boxning och att hans Isaks mål då skulle vara att han skulle få sin pappa att funka igen trots att han har Alzheimers. Och titeln var också sådär, för jag gillar liksom när någonting har en nice titel. Jag tycker om den här seriens titel väldigt mycket. Och den är väl lite inspirerad från... Jag har inte läst den pjäsen, men det finns en pjäs av Lars Norén som heter Bobby Fischer bor i Pasadena. Ja, det är bara någon spännande titel liksom.
Och sen så på något sätt spådde jag vidare därifrån och så blev det min farsa kan knocka Bobby Fischer. Och då gjorde vi även pappa Urban till en liksom, duktig hobby-schackspelare. Vilket också var så att det var en bra pusselbit som föll in för att man brukar säga att schack och boxning har mycket med varandra att göra, det är lite samma strategi. Så det blev en extra grej liksom att han blev schackspelare och sen så har vi i serien då använt metaforer via både schack och boxning då. Det är lite kort om hur liksom idén föddes fram. Peace, vi hörs. Så, nu sitter jag här med Siri. Vill du börja med att presentera dig och sen berätta lite kort om dina uppgifter under produktionen? Absolut. Jag heter Siri Kronström och jag var den andra showrunnern, eller showfunnern som man också kallar det. Min uppgift var ju, det började just lite som att jag skulle vara assistent till Oscar. Mm. Men sen så utvecklade vi vidare och tyckte det var mycket härligare att jobba tillsammans. Mm. Så både jag och Oscar var showrunners. Mm. Och vår uppgift var ju att skapa serien tillsammans med alla dessa fantastiska manusförfattare och sen skapa serien tillsammans med det härliga crewet. Mm. Och verkligen skapa en otrolig serie. Mm. Så skapande. Mm. Vad har varit det roligaste och vad har varit det mest utmanande? Oj, jag tror det roligaste var när alla kom med sina så här kreativa inputs. Speciellt, vi hade ju ganska kort förproduktion, vi hade ganska kort skrivande period. Mm. Men det fantastiska var ju också att vi var ju också i bygget samtidigt. Mm. Och då kunde ju exempelvis kostym kom in och sa att vi vill ha en boxningsrock. Jag frågade varför vi vill ha en boxningsrock. Kom fram den här fantastiska idén om boxningsrocken skulle vara i början av serien och sen återkomma i slutet av serien med en otrolig emotionell koppling. Mm. Och det var ingenting vi kunde tänka ut. Nej. Så det är otroligt. Allt liksom hände. Ja, gud. Ja. Alla dessa hjärnor kunde bara sätta sig ihop och bli något. Det var inte för många kockar. Nej. Men jag tror den jobbigaste, vi har ju gjort både förproduktion, produktion och efterproduktion. Jag är ansvarig för postproduktionen. Mm. Och jag tror den jobbigaste delen har ju varit tid. Det finns aldrig tillräckligt med tid. Nej. Både förproduktion, vi önskar att vi skulle haft längre tid med liksom, skriva, vi skulle ha längre tid att liksom utveckla det här och göra ännu liksom allt. Och sen under produktionen så här, vi skulle ha längre inspelningsdagar, vi skulle inte ha fika. Nej. Och sen under postproduktionen, jag har ju suttit med den här, jag har ju sett den här serien så många gånger nu. Jag kan den till hjärtat. Mm. Men jag önskar verkligen att det blir tid. Mm. Det finns inte många timmar på dagen har jag märkt. Nej. Det har varit intensivt. Det har varit intensivt. Mm. Tack så mycket, Siri. Tack så mycket. Nu ska vi fråga vad som händer. Nu passar vi på att se avsnitt 2 utav Min farsa kan knocka Bobby Fischer. Kämpa lite. Men bra. Bra. Perfekt. Nej. Det där kan du inte hota mig med. Man kommer få en del snittningar i livet, men du ska aldrig ta en riktigt bra fight för givet. Ja, jag kanske har ändå lite kvar att lära dig. Vad säger du? Ska jag hänga med till gymmet och träna i veckan, eller? Men det är slags att du inte får det. Så tror jag den nya tränaren kommer idag också. Ja, men vadå? Jag kan väl ändå vara där och coacha dig? Mm? Ja. Vet du om att jag varit och tränat boxning med Isak?
Ja, i 11 år. Nej. Ja, jo, just det. Ja. Nej, men alldeles nyss. Vad fint. Du hjälper mig att repa. Det är så man får din uppmärksamhet. Ja, okej. Okay. Jag kan hjälpa till. Du heter Jonsson. Ja, ja. Ja, det står här. Jonsson? Jag visste inte att det heter Jonsson. I pjäsen, älskling. Det heter Urban. Urban Jonsson? Urban Elven. Ja, ah, jag bara skojar lite. Nej, men, ja, men okej då, Jonsson. Vad gör Jonsson? Du ligger i en likkista faktiskt. Ja. Aha, lägg dig. Så. Benen i kors. Så. Och händerna. Lägg. Jag tänkte att jag kunde börja med. Åh, oh, vad fan. Men gud. Nej. Gubben, vi skulle bara öva lite repliker. Ja, okej. Okay. Men jag tänkte dra och träna och tyckte farsan skulle ner med. Fast jag vill inte att du tar med pappa dit. Det är väl bra att motionera om man har Alzheimers. Men det är för mycket intryck på honom i den miljön. Det kan vara farligt. På riktigt. Ja, okej okay då. Får väl träna hemma istället då. Tja, vänta här. Du visar kan du. Vanessa. Jag ser min nya tränaren. Tja. Du var inte med på uppvärmningen, märkte jag. Nej, ja, jag vet. Isak, du kan testa att vara lite tydlig när du håller mittsarna, okej? Okay? Säg om du ska vara vänster, höger eller höger, vänster. Vänster, höger. Okej, du. Vi testar en gång. Okej. Vänster, höger. Du måste vara lite redo när du håller mittsen också så att du inte skadar dig, okej? Ja. Vänster, höger. Snyggt. Vänster, höger. Ja, vi kan köra en höger kropp på det också. Alltså, vi kör vänster, höger och så höger krok. Aha. Vänster, höger. Ja, du kan köra ännu snabbare om du märker att din motståndare är redo, okej? Vänster, höger. Snyggt. Vänster, höger. En gång till. Vänster, höger. Bra! Så ja. Så kan ni köra vidare med det, typ 10 minuter. Vänster, höger. Du är min enda. Älskar du min gåva? Kan du hjälpa mig att repa? Kan du inte repa med farsan i sinnet? Hon är lite trött just nu. Kan du inte hjälpa mig lite snabbt bara? Ja, okej. Okay. Vänta bara. Var är du någonstans? Där, om du börjar där. Där? Mm. Mm. Vad döljer du mig? Egentligen är det nog drömmen du stal. Det är egentligen. Nu sa du egentligen. Ja, okej då. Men du, nästa mening är jättelång så jag hoppar över den. Giv mig mitt hopp tillbaka till det... är vad som får mig att förneka paus nå. En gång till. Men snälla, jag får inte fram orden. Men det gör ingenting. Strunt i orden. Vadå strunt i orden? Jag måste ju säga det som står här. Fast jag vill se och läsa dina reaktioner. Uh-huh. Som du ser och reagerar på det jag gör så kan jag göra detsamma. För just nu tittar du bara ner ett papper. Jag vill att du ser mig också. Men om jag klipper två hår här, så ser jag ju dig samtidigt. Okej,
Okej. Okay. Ja. Ja. Redo, men jag hittar inte skorna. Uis, vart är mina skor? Vad är det? Var ska ni? Vi ska ut på en promenad. Ska ni på promenad? Yes, box. Nu går vi. Hej då! Hej då! Ja, vad tycker du, Farsan? Har du någon feedback? Måste stå väl någonstans. Vad menar du? Behöver du en paus? Nej, men var står vi någonstans? På gymmet? Ja, precis. Ja, på gymmet, ja. Ja, ja, på gymmet då ingår det att man... ja, man kan bli slagen, så... Min fråga är, varför står du med handskarna för magen upp med garden? Okej, okay, så. Garden uppe. Garden ska sitta klistrad hela tiden. Urban! Vad kul att se dig! Vad fan, hade jag vetat att jag skulle få sån här fin besök, då hade jag ju snyggat till mig. Ja, hur är det med sjuklingen? Det var ju ett tag sedan. Ja, jag var ju här både igår och förr, och vi hälsade väl på varandra. Nej, men vad fan. Det är i alla fall kul att se dig även här i topp här. Men först ska jag inte ruta på dig handskarna nu. Dags att du får röra på dig lite. Nej, men jag ska bara snacka lite med Pär, men du kan köra på så länge. Okej. Okay. Ja. Ja, ja. Nej, men härligt. Ja. Välkommen. Du, tack. Jag kunde inte låta bli att höra vad din pappa sa om garden. Att han ska sitta klistrad hela tiden. Jag behöver faktiskt göra det. Istället kan jag försöka vara lätt på fattig. Så här. Rör dig in och ut från min motståndare, precis som jag gör. Men sen när jag tar ett steg tillbaka så kan du faktiskt öppna upp garden lite. Läsa av din motståndare. Vet du vad? Jag tror jag tar farsans råd i alla fall. Tack ändå. Var kom du därifrån? Riktig gumma, va? Blöder du? Tänk inte på det. Vadå, är det säkert? Va? Som du sa, en riktigt bra fight ska man inte ta för givet. Men vad fan, blöder du? Va? Nu kör vi. Är det ja, säkert? Ska vi fortsätta? Ja, men jag måste... Kom igen. Ja. Du är hur bra form som helst nu. Ja. Nu fortsätter vi. Okej, vi fixar till oss så vi ser lite anständigt ut. Sen så säger vi ingenting till mamma om det här. Nej, såklart inte. Nej, för då kommer vi aldrig få träna det igen. Hon kommer inte märka någonting. Vi skulle ju på en promenad, sa ni ju. Vi tog ju faktiskt en promenad. Ja, till gymmet. Vi får prata mer om det här sen. Börja med att kliva hela på mitten, så. Jaha, ja, just det. Ja, såklart. Du kan inte ta med pappa till gymmet någon mer. Det var ju bara en blodig näsa. Det är inte det som oroar mig. Den har jag gett upp hoppet om för länge sedan. Vad är det då? Det är farligt för pappa. Det här var ett svep. Nej, men nu är det så. Punkt slut. Jag tycker vi går dit ändå. Jag sköter det snyggare nästa gång. Gå bakom ryggen polis. Nej, nej, men det går inte. Men kom igen. Det kan bli som din vinst 89. Du och hon. Er kegeldans på efterfesten. Kom igen. Men ska vi fortsätta med boxningen? Ja, men det är ju mamma du ska övertyga, inte mig. Okej, okay, men så du följer med om hon går med på det? Ja. Lovar du?
Fan att hon är så envis bara. Det är skillnad från dig då, eller? Sådär, igen. Ser bra ut det där, ju. Men du, ha blicken på din motståndare, inte dina fötter. Annars vet du inte var du ska flytta dig. Vänta. Jag testar. Okej. Okay. Läs av din motståndare samtidigt som du flyttar bakåt. Okej, okay? Titta på mig nu så kör vi. Så, du ska inte tänka på hur du rör dig. Tänk bara på hur du rör dig utifrån hur jag rör mig, okej? Okay? Snyggt. Ska inte ha skjuts då? Nej, det är lugnt. All right. Vi ses. Hej då. Vet du vad klockan är? Förlåt, min mobil har legat där borta. Isak, jag förstår att allt det här är frustrerande. Jag gör verkligen det. Men vi måste göra det bästa vi kan av situationen. Okej. Okay. Det är från jobbet. Jag tar det sen. Då får vänta. Ska du inte ta på dig boxningsrocken som jag gjorde till dig på nästa match? Nu är jag inte riktigt min stil. Hur går det med manuset? Ja, vad ska man säga? Jag tar med manuset överallt och så repar jag när jag har lite tid över. Graviditeten på snönat dalar långsamt och oss att stanna upp. Det är gravitationen. Inte graviditeten som får snön att dala, eller? Ja, gravitationen. Innanför mitt staket växer... Staket. Ja. Staket växer blommor även på vintern. Och här känner jag mig fri. Vi har delat drömmar, du och jag. Vår dröm blev mitt ansvar. Men i vinternattens mörker lyser snötäckta väggar upp. Det ger oss hopp om att nå fram. Det är plogade för oss. Att gå en sommaräng mitt bland höga berg är som att vandra på månen. Man vill ju bara titta på nästa avsnitt direkt, eller hur? Nästa segment i programmet är en frågestund med två regissörer och två skådespelare. Så vi välkomnar Johan Bodell
Adam Starsmark, Amanda Lund och Melanie Molkert. Hej, jag heter Johan Bodell och jag var regissör för avsnitt 1 och 2 av min farsa kan knocka Bobby Fischer. Jag heter Adam Starsmark, jag var regissör för de två sista avsnitten av den här serien. Jag förberedde mig precis som jag brukar göra genom att läsa manuset noggrant. Och sen så gör jag min shotlist där jag liksom skriver ner och ritar ner mina tankar på hur jag vill att det här ska filmas. Och mina tankar om karaktärerna. Sen hade jag ganska många samtal med Oscar och Siri innan. Jag tyckte det var ganska svårt att förbereda mig inför det här. För det var första gången som jag regisserade någonting som jag inte har skrivit själv. Hade möte med fotografen Mårten och då gjorde han också sin shotlist. Och så satt vi tillsammans och liksom merge ihop dem. Så hade vi en bra plan inför inspelningen. Läste såklart alla manus, alla sex avsnitten. Och jag kollade på lite dailies och sånt. Ja, jag hade ju liksom fördelen kan man väl säga att komma in sist. Så jag såg ju liksom vad serien hade för. Vad Johan i alla fall hade gjort i sina två avsnitt med för typ av stil och så, så då var det bara att bygga vidare från det. Hur var det att regissera detta projekt? Det var jätteroligt att regissera. Det var väldigt annorlunda från de serierna som jag har gjort där tidigare. Och det är alltid tacksamt att filma avsnitt 1 och 2. För då sätter man ju tonen på något vis för resten av serien. Det var väldigt, väldigt kul. Det var dels att jag inte hade skrivit det själv och att det var en ny utmaning, men också att få arbeta med ett stort team, vilket jag aldrig har gjort förut, utan jag har mer jobbat med ett väldigt litet team av fotograf, ljudtekniker, scenograf. Det är också samtidigt en utmaning som att skådespelarna och teamet, liksom, man startar ju upp hela produktionen. Så att det tar ju liksom några dagar innan alla blir varma i kläderna. Men just också den här grejen att bara vara i den här kontexten, att jobba med studenter som är väldigt hungriga. Det har varit otroligt kul. Vilken miljö var roligt att spela in, mest intressant att spela in i? Jag tyckte boxningsgymmet var roligast. Det var så fin. Alla locations var jättefina, eller byggen var jättefina. Men boxningshallen kunde man ju leka lite mer. Jag kan inte välja, utan för mig var det mest grejen bara att få spela in i studio första gången. Och studion kan kännas som ett väldigt dött rum som helt plötsligt blir levande tack vare ljussättning och scenografi, så att det inte längre känns platt och mekaniskt, utan framförallt kanske hemmet då, att hemmet faktiskt såg ut som ett riktigt hem, mycket tack vare Edith och gänget. Vilken är din favoritkaraktär? Svårt att välja. Man sneglar ju ofta på att välja huvudkaraktären, eftersom huvudkaraktären kanske är den som står för den mest komplexa utmaningen och mest å ena sidan och andra sidan och är mest dynamisk. Per Populär. Det är alltid kul med väldigt färgstarka bikaraktärer, och just att få in Per Populär som den typen av karaktär, det var väldigt kul. Sen jag gick på gymnasiet på Gotland har det alltid varit en liten dröm man har haft att göra en film med Thomas Jankert någon gång, så det var ju kul att man fick testa på det, även om jag hade bara en scen med honom, men det var roligt. En otroligt dedikerad skådespelare i rollen. Men det är svårt att välja, men absolut att Per Populär är en bra shout. Beskriv din upplevelse här med två ord. Superroligt. Lustfylld och energigivande. Hej, jag heter Amanda. Melanie heter jag. Och jag spelade karaktären Louise. En skådespelerska som försöker hålla ihop sin familj. Spelar Vanessa i serien, the new boxing coach. Vilken är min favoritkaraktär förutom min egna? Isak vill inte ge upp på sin pappa. Han vill hitta massa lösningar. Han tror att det är möjligt. Jag känner igen mig i det. Och jag gillar hans envishet. Surprise, surprise. Per Populär. Det är svårt att inte tycka om han mest faktiskt. Vilken scen från avsnitt 1 eller 2 var roligast att spela? Jag tycker nog att den första scenen som jag är med i där var roligast att spela. När jag ska liksom direkt gå på Isak med feedback som han kanske inte är jättepepp på att höra.
när jag kom in i köket och det var bara kaos. Och så min mamma helt såhär borta. Jag gillar sånt, att det är lite kaosigt och lite jobbigt. Sånt gillar jag att spela. Vilken miljö, vilket rum var roligast att spela i? Ja, alltså det var ju väldigt många olika rum som jag var med i. Så det är svårt att välja. Jag tyckte mycket om att spela in i vardagsrummet. Och jag tyckte hela rekvisiten var helt fantastisk. Och hela det där köket, sovrummet, Isaks rum, vardagsrummet. Det var så mysigt och fint att spela in där. Det var ju gymmet då. Och det var topp. Det var verkligen, det kändes, det var väldigt kul. Och det var så himla bra gjort. Och det kändes på riktigt. Och jag älskade hur... Ja, eller älskade hatkärlek till den här röken som kom konstant. Men det bidrog med en så här känsla. Ja, det kändes som att man var i en annan värld. Och det var väldigt kul. Om din karaktär hade en slogan, vad skulle det vara då? Isak. Försöker hålla rätt på min sons galenskaper. Vanessa slogan. Nu kör vi mjukis. Helt okej. Vad har vi att se fram emot senare i serien? Inga spoilers. Det är mycket spännande. Det är action. Det är försvinnanden. Det är middagar som går åt helskotta. Jag vill bara säga känslor. Det är tårar och det är skratt. Hur liksom relationer kan utvecklas i ett mörker på ett väldigt vackert sätt. Oj, vad poetisk jag skulle vara då. Ni är så fina. Och jag saknar er. Och ni gjorde mig så glad. Och jag hoppas så himla mycket att vi får jobba igen i framtiden. Och det ska bli så kul att se de här avsnitten. Puss. Tack för att ni kunde ställa upp på en frågestund. Nu känner jag mig lite som Benjamin Sischa på julafton. För nu är det dags för en liten hälsning från både scenografiteamet och postteamet som har jobbat på serien. Melke heter jag och är rekvisitör på Min farsa kan knocka Bobby Fischer. Hej, Ebbe heter jag och jag är rekvisitör, även kallad propmaster, på Min farsa kan knocka Bobby Fischer. Vi på rekvisita är ju väldigt mycket, om man får säga så, isolerade från själva bygget. Mm. Utan det vi fokuserar på är ju att få fram och få tag på allting som ska synas i bild. Och ha en tight konversation med showrunners och vår scenograf. Vad är det för typ av ställe det här utspelas i? Då är tanken, är det liksom en liten ort eller en stor stad? Hur ser husen ut? Liksom? Hur ser interiörerna ut? Liksom? Mm. Har de åldrats? Som boxningsgymmet. Kanske inte den kan ha några år på nacken. Mm. Och hur får vi fram den här känslan som serien vill få fram i princip? Vi jobbar ju i studio. Då är det liksom, vi bygger upp för serien. Vi bygger upp väggar, allting sånt där. Vilka typ av möbler ska det vara och hur är karaktärerna i sig? Vi gör ju liksom en karaktärsanalys när vi bryter ner manuset. Och jag känner i alla fall efter att ha sett allting att det blev bättre än vad jag hade tänkt mig. Ja, verkligen. Det är väldigt kul att se slutresultatet liksom på det man har gjort. Mm. Så man ser hur det ser ut i bilden sen. Och det är väldigt givande. Ja, det var väl i princip det. Det var i princip det. Vi har det att säga. Ja, jo, vi tackar för oss och hoppas ni... Se vårt arbete och... Ja, att ni njuter av den här livesändningen. Tack så mycket. Tack så mycket. Ha det bra. Coolt. Vad gjorde du under serien? Under serien var jag ditt. Jag satt här inne. Hela tiden. I princip hela tiden. Alltså jag är inte klippare, men jag fick ändå grov klippa, kan man säga, alla avsnitt. Vill du städa på torsdag? För hur mycket? 1000. Vad ska vi städa? I studion. Utan Corflex den här gången. Utan Corflex? Ja. Hur känns det att jobba här, eller här inne, versus i studion? Det var ju annorlunda att jobba lite i studion. För då var det mycket mer att jag fick sitta och titta på när de regissörerna, fotograferna jobbade. Och sen se om det var någonting. Jag skulle liksom prata med dem om, diskutera med dem om, eller de kom fram till mig.
Här är det mycket mer liksom, så här, vi sitter och diskuterar och har lite mer att göra. Har det känts som att ni har kunnat påverka serien? Alltså hur den ser ut och sådär liksom, mycket eller? Typ både ja och nej. Skulle jag nog svara. För i och med att vi får ju bara klippa enligt manus. Och inte det här typ kreativa kanske som klipparen får välja. I och med att vi också har fått sitta med showrunner. Alltså Siri har ju suttit med. Typ när vi har klippt vignetten. Och det blir ju mycket lättare när man har showrunner som sitter bredvid och bara men så här vill jag ha det. För då får man en mycket tydligare bild. Hur är det att jobba med de här små bitarna? Det är fantastiskt. Jag kom in hela tiden och bara störde på liksom, att ta det lite lugnt och bara titta på när de jobbade. Och det var väldigt skönt att få så att de, man kan ju fråga så här, underliga frågor så har de ändå svar på dem. Mm. Kan inte det visas lite? Här har vi en, nej vänta, den här bilden är ganska tråkig. Här har vi utomhusscen, lite mörk, bara ta upp lite så här, man ser lite tydligare. Här, nu blir det spännande. Så här ser den här bilden ut först. Och det är tanken är ju denna bilden, inte denna bilden. Drar upp ljuset lite grann, får lite mer detalj på dem. Och sen försöker matcha dem. Där, blåa, nästan lite lila, men lite mer blåa hållet. Så det faktiskt ser ut som att det är typ samma scen. Hur låter scenen? Låter det bra? Låter det bra? Det låter bra. Ljudanders får långa listor hela tiden. För vi, det är ju små pill. Det är liksom så här, ja jag hör. Eller så kan man säga, ja vi ser att en gaffel drar men jag hör inte gaffeln. Och det är ju som, om någon annan tittar på scenen tänker inte alls på det. Blev avsnitten som du hade tänkt ut i ditt huvud? Ja, vissa, alltså som stora helhet, ja. Vissa scener var lite så här, jag hade ju liksom förutsett mig lite annorlunda. Men det är alltid så, man har ju en liten film i huvudet när vi skriver. Och det blir, men man ska ju alltid, så fort man låser manuset ska man ju bara släppa den filmen helt och hållet. Då kommer ju någon annan film. Och det är samma sak i klippet, då kommer ju en tredje film. Men det var alla frågor jag hade. Okej. Martin, ära att få med i det här inslaget. Ja, en ära att få se hur ni har det här. Ja. Komma hit. Verkligen. Det är ett rum. Ja, nu har vi nått slutet för denna livesändning. Vi har fått se två avsnitt av Min farsa kan knocka Bobby Fischer. Vi har fått hälsningar från olika team som jobbat med serien, plus Sissi Iversen. Vi intervjuade en panel med filmarbetare, plus en Zoom-intervju med regissörer och skådespelare samt med showrunners. Vi tackar alla som deltagit under denna livesändning, både framför och bakom kameran, men det största tacket går ut till er i publiken. Både ni som sitter här i studion, men också ni som har tittat online. Ja, vad mer kan vi säga? Tack så mycket för att ni tittat och hoppas att vi ses nästa år igen. Hej då! Thank you.